statistik och liksom att få fram datan, det kan du också göra mycket av, och där finns det jättemycket bra verktyg. Men att se det i sin kontext och utifrån vad det var jag ville få gjort och vad företaget gör eller organisationen gör i annat, då behöver man ha den här mänskliga delen också. Men har ni någon liksom modell som ni utgår ifrån som är egen eller som är liksom så här baserad på? Nej, jag kan inte säga, alltså inte en egen. Det finns jättebra modeller och så redan i branschen, och vi försöker använda det. Jag är också talesperson för Amex, som är vårt internationella branschorgan. Okej, så det är inte Amex-kortet? Nej, utan Amex med C. Ja. Och det står då för International Association of Measuring and Evaluation of Communication. Världens längsta namn. Ja. Men det går ut på hur man mäter kommunikation. Ja. Och där har vi nu precis, för några veckor sedan hade vi vår stora internationella summit. Och då gjorde vi faktiskt så att vi lanserade ett helt gratis verktyg som alla kan använda. Som egentligen är det här angreppssättet. Hur skulle jag kunna mäta beroende på vad jag gör för någonting? Om det är en kampanj, om jag vill mäta på helhet och sådär. Sen tror jag att även om vi har gett ut det verktyget, så kommer det ändå krävas en massa utbildning och förståelse för vad det betyder. Men det är en start. Och det är också därför som organisationen ger ut det gratis. För vi vill inte att det ska vara för några få. Liksom. Utan inkludera och öppna hellre än och liksom få alla att bli en del av mätcommunityn. Coolt. Istället för att liksom exkludera. Det är ju lite grann alltså fast på en annan nivå. Det gör ju vad Google Analytics gjorde för kvantitativ analys. Det är liksom låter lite som att man är inne i kvalitativ analys. Ja, det är väl att försöka få en gemensam syn på kvalitativ analys också. Men ja, då ska man säga att det här angreppssättet, det anammar även kvantitativ analys. Så där får du reda på att ja, men okej, om du vill mäta utifrån det här perspektivet på de här frågorna, ja, då behöver du dra in data från Google Analytics, kanske Facebook, kan behöva ja, media innehåll, kanske CRM-systemet måste tankas ur, behöver göra någon undersökning. Vi vill gärna tro att det finns ett jätteenkelt sätt att få reda på vad det ger för faktisk effekt. Men det är lite mer komplext än så, och det måste man liksom ändå anamma. Och jag kan fascineras över det. Jag har gått nu idag här på flera event där man tittar på, jag har varit och tittat på mycket storbolag, energisektorn, industrisektorn och sådär. Och alla pratar om att liksom mätning är starship i allt annat. Men de bolagen kanske inte alls lägger samma krut på att faktiskt också förstå hur deras varumärke levererar och hur deras kommunikation faktiskt ger effekt. Men det är en del av deras eget DNA för att leverera sina produkter. Och det tycker jag är lite fascinerande. Jag tror att det andra kommer. För att i hela hur kommunikationslandskapet har förändrats så måste vi förstå mer. Det är lite så att om man inte mäter det så kan man heller inte hantera det. Och det där känner jag också när vi är med. Alltså jag brukar använda tre olika typer av kopior. Där den ena är rapport. Det är det folk är vanliga vid. Mängder liksom. Mm. Det är så här, ja, hände något. Ja, det kan vi säga. Det blev en liten blick på. Sen så är det användbara kopior. Och det är allting som är, du vet, så här, PR-kopior. Mm. Det blev jättemånga views på den här. Och då får man ett skäl till att prata. Och sen så är det det som ligger inom lean. Alltså att lära sig utav det på något sätt. Att bli bättre eller sämre. Men att utvärdera liksom som mottagarens tankar kring, alltså så här, hur man tar åt sig, hur man tar till sig ett budskap, där är jag fortfarande ute och vacklar i ingenmansland i kunskapsmässigt. Ja. Alltså finns det något tillfälle när man känner så här, alltså har du någon slags så här cue där du vet att nu jävlar, nu börjar det gå bra för det här bolaget? Det kan du kan inte säga det förrän du vet vad du mäter. Alltså det beror ju på, återigen, det beror helt på för att vad var målet och vad var syftet? Och sen så sätter man upp då, vad är det vi ska mäta på? Och beroende, och sen tittar man på förändringen. Oftast är det så här, att vi är så hårda hela tiden på att det måste finnas mål och syfte. Det är för att det ger oss så många svar på vad är det som är viktigt. Men när man tittar på vad som kanske ger mest information om hur kommunikationen går och liksom när man lyckas. Det handlar mer om att titta på förändring.
Och att det är det man eftersträvar. Och sen, för att det är då man kan skruva om förändringen går i positiv eller negativ riktning. För det är då man kan bara titta på, okej, varför händer det här? Och vad kan vi göra åt det? Därför så går det liksom aldrig att säga, men det finns ju givetvis indikatorer när vi pratar med våra kunder då vi förstår att, men här måste ni, jag hade en kund precis innan Almedalen som jag satt och diskuterade med, och jag insåg när de pratade om vad de ville få för information, för vi jobbar ju inte bara med mätning så här över tid utan även då förmätningar, målgruppsanalyser, man vill liksom förstå hur man ska tappa in i en marknad. De ville ju egentligen ha kunddialog. Och då får man liksom sätta sig och diskutera, men vi kanske borde göra ett liksom, runda bordet-program. Ja. Där vi bjuder in ett antal kunder per region. Och liksom, så att ibland så får man liksom grotta rätt länge i vad är det ni vill veta. Innan vi kan säga vad är det för metodik vi kör för att ni ska få de svaren. Mm.